Jag intresserar mig för geometri. Geometri har en väldigt spännande historia. Så för mer än 2000 år sedan så beskrev grekerna olika geometriska figurer, bland annat ellipsen. Senare på 1600-talet så insåg man att geometriska figurer, så som ellipsen till exempel, kan beskrivas med hjälp av ekvationer. Och detta är väldigt användbart. Och den typ av geometri som jag studerar, som kallas komplex geometri, det är sånt där de här ekvationerna är kopplade till det som kallas för komplexa tal. Jag arbetar bland annat med ett sånt problem som jag har brottats med i många år. Så för några år sedan så lyckades jag delvis lösa detta, men det liksom återstår att se om jag... Om det leder liksom hela vägen fram eller om det kanske krävs något, några helt nya idéer. Kanske dröjer det 100 år innan det kan lösas. Jag tycker matte är väldigt häftigt, bland annat just för friheten som finns. För så länge man håller sig till de logiska matematiska reglerna så får man egentligen uppfinna vad man vill i matematiken. Jag kan hitta på ett helt nytt matematiskt objekt och ge det ett namn och så sen så studera det